Lats Bern. Kijk je op de drievers. Mooi, twee, drie, ja. Kom hier aan, twee dan. Kom hier, zeven. Kom hier, zeven. Jens killar, tack snart. Ni sex går dit och ni tre går dit. Snyggt jobbet! Jävligt bra. Nu ska domarna ta ut sina särbedömningar av de här 12 och det kan ta någon enstaka minut så ni får begrunda. Line, bra! Håll det här, kom och sen det! Det är bra jobbat, Robin. Vem är på det? Jag far. De beställer inte det där jag får. Jag tror det är så. Tack, tack, tack. Nummer 10 på krysset. Nummer 10. 8. Och 3. Första samrundningen är alltid lite vägledande. Vem ska komma i... Vänta, Robin! Det är roligt, Robin! Ja, nu. Det är roligt, Robin! Ja. Snyggt, Robin! Kom igen, Robin! Nu är det inte jag som har gjort fel den gången. I heller. Det är samma som man ser på en katten med musen. Tyvärr. Då får han 20 av mig senare. Tar du papperspengar? Vi ska byta dig och 13 här. Killa, då tar vi en dubbel biceps. Kom igen nu, Robin. Lats Bern. In med magen. Kom igen, Robin. Sidechest. Lugnt ner, Janne. Bra Robin! Tryck benen! Så jävla snyggt! Bygga till benet bak. Nu vill vi höra en riktig påsättning. Isättning där kan jag säga. Förlåt. Nu hoppas jag bara. Annars kör ni! Dubbel biceps! Bra Robin! Lats Bern. Nu! En triceps. Detta är alltså första sammanhanget. Ja.
Bra där, Robin. Ut på luften, tryck till mig! Tryck, Robin! Tackar! Ställer ni tillbaks er i rätt ordning. Peter Engman har inte lämnat sin musik, eller så har han problem med musiken här uppe. Och samma Suhail Al-Mahdi. Vet ni på er om musiken? Gå upp i musikrummet där, eller någon som känner dem. Peter och Suhail. Ja. Hur många säger om den här juniorklassen? Har hon något att hämta här nästa år? Nej, han klickar ju så till Bubba när han har pratat. Har du någon chans här nästa gång, Bubba? Nej. Sluta nu, kära folk! Håll nu, Robby! Kom igen nu! Ja. Vi har traditioner att hålla vid dig. Jag är glad att du har kommit hit. Jag har betalt biljetter alltid. Ja, jag är jättetacksam. Tack. Ja, ja. Jag ser tillfrån att han har skrivit så. Fem på krysset. Kom igen, Erik! Ja, fyra. Kom igen, Erik! Och två. Håll line här. Sex. Kom igen! Sexan. Nummer sex. Och elva. Nummer elva. Där. Då gör vi så. Ni är Hoppa med nya springer bara snabbt. Ja, ställa där. Och så flyttar du ut och så mycket du kan. Du flyttar ut. Ja. Nej, de har fem stannar kvar. Det var så mycket kort antal. Och ni flyttar upp så mycket ni kan. Håll nu, Robin. Och så flyttar du ut lite och så gillar du. Ja, sen för det. Håll line där. Okej, killar, ni som är på line now. Dubbel biceps. Fan. Bra, Erik! Ja, vänd ut igen! Bra, Erik! Ja! Högt, platsbredd. Ut på luften! Ut på luften! Ja! Nummer 6. Båda fötterna parallellt. Håll den här, Nils. Och en sidechest. Där! Bra, bra, bra! Kom igen! Så, fint! Ha det bäst! Tryck, Nils! Bra, Nias! Och en dubbel biceps slag. Rumpa! Hela ryggen, Nils! Bak! Yes, mage ben. Igen Dennis, ut på luften. Tryck till. Håll den så, håll den så. Håll Robin. Ja, håll. Ja, tack. Kan ni fylla på i rätt ordning? Det är viktigt att ni står i ordning igen. Någon som aldrig flyttar över från den ena sidan till den andra och så vidare. Men, ja, så att vi... Så vi behöver inte ha en lucka i mitten, utan... Vi ska ha ihop en line-up här ihop, va? Allihop, va? Då går man att titta på den. Så står... Det är okej, så att ni får se några av dem. Mycket bra! Fram lite sen, inga kategorier nu, och fyll in. Bra, Tommy! Vi backar bort lite här. Jag ska komma igenom här. Bra, Robin! Ja, håll bara! Håll lagarna, Emil. Vi kan hålla er lite vid närmast för hjälp. Det här var just mot oroligt. Detta är rund 1 som sagt. Och som ni såg från tidigare klasser så är det 6 stycken som går vidare till rund 2. Så, ja.
hälften ska vara vårt värld. Häng i Robin! Håll ut nu Robin! Och som sagt, domarna som sitter här bak, de ska kunna motivera varför den och den kom där. Det kan inte lika svårt för er. Ja, jag är här av det. Ja. Vänta, vänta. Killar! Jag vet att alla kommer inte tillbaka sen. Så att, ni har 5 sekunder på er och slå en krabba alla innan ni går ut. Jag har inte fel att nå dem där, det märker ni.